av den där tacklingen. Här kommer AIK igen. Modesto skjuter med! Tilltrasslad situation efter att Keita väntar ut den här bollen till höger och så får de Modesto chansen med vänsterfoten, sätter ner bort hörnet. Modesto. Här kommer Magashi med väldigt fart. Sätter Eriksson den här bollen på djupet. Nu är Salomonsson förbi och Dieno. Och det är ett hål i backlinjen fram till Norlin! Och den här bollen går precis utanför. Ja, tog på en AIK-are som... Fin boll. Man kanske söker Rui Modesto här ute. Som faktiskt håller den där i spel. Ja, det är bra gjort. Milosevic. Ja, Modesto har sett hålet i backlinjen. Han avslutar faktiskt. Hittar Bilal. Magashi. Nu sticker Modesto. Magashi. Bilal Hussein. Lirkar fram den där. Här är Modesto. Och här kommer chansen för Faraj, trodde jag. Det går inte riktigt fram där. Kalén styr mot eget mål med 3 minuter.